Hej och välkomna till en ny liten mukbang. Idag har jag en glutenfri cheeseburgare som jag också har lagt ner chips i. En glutenfri cheeseburgare från McDonald's med sallad och hamburgare eller Big Mac sås. När man beställer en glutenfri Big Mac så får man inte det här mittenbrödet som är på en vanlig Big Mac. Och då tänker jag, då kan jag lika gärna köpa en cheeseburger och lägga till sallad och Big Mac sås. Jag glömde min dricka. En Fanta. Det här var grillchips. Eftersom jag inte hade pommes frites till tänkte jag att jag kan ta några sådana. Idag var det signalfel på tåget när jag skulle till jobbet.
har varit i några dagar lite till och från. Nu var det totalstopp. Det var fullt med människor och vissa avgångar hade de ställt in. Så man kom bara kanske två stationer. Sen åkte tåget tillbaka, så att då tänkte jag att då kan jag lika gärna ha en städdag och vila lite extra. Tvättmaskinen också. Det jag inte gillar med glutenfritt bröd är att det är så mycket hårdare. Och torrare. Vissa McDonald's värmer bröden ganska bra, men vissa är liksom väldigt hårda. Det var en lite käppigt där. Tack för att ni tittar förbi. Hoppas ni har det bra, så syns vi i nästa video. Hej!